Oh my god. Jag tror jag filmar. Oh my god. Oh. Vad ett jävla väder. Fan, knappt så jag törs gå ut för att filma här för att jag är rädd för att det slår ner blixtar så pass jävla ofta att man... Holy fuck. Det slår ner blixtar så pass jävla ofta att man är ju rädd för att... Man är ju fan rädd för att det ska bara smälla till sig utav bara helvete helt plötsligt och så har blixten slagit ner i ett träd här precis runt hörnet eller någonting. Jävlar vilka hagel! De är stora fan, kolla på det här jävla haglet! De är riktigt jävla stora! Riktigt jävla stora impact! Det här regnet, oh my god, är absolut absurd. In the actual cat. Oh my god. Jag tror jag filmar. Oh my god. Den där smällen du. Ja, då var vi färdigfilmat. Jävlar vad det small. Jävlar vad det small. Den var nära. Ja, det var. Den var i närheten. Satan vad det small till. Satan vilken volym. Ja, jag tror inte att den här mobilen ens kan spela in så hög volym. Jag tror bara kuttar av när det blir så högt. Ja. Jävlar vad det small. Den slog ner där borta. Ja. Över taket där typ. Ja. Och det kan inte ha varit långt bort härifrån för det small som in i bara helvete och fort gick. Ja. Stället är lite speciellt just nu. För här har det nämligen dragit fram en jävla tromb i Sverige. Under ett rejält åskväder. Det ligger lite grenar här och där. Men här har vi ett träd som är totalt trashat här framme. Det är totalt avbrutet. Oj, ja, titta där uppe. Det där är knäckt. Blåsigt av. Och där har det... Oj. Och där har det kapats en grej. Men kolla på den här röran. Jävlar. Här är det totalt. Här har det blåst till. Oj. Ja men gud. Det är lite insekter och grejer. Man kan inte gå under för det kan komma rätt. Ja visst. Ja, där ska jag ha. Ja, här har det verkligen. Här har trommen dragit fram. Kolla på det här alltså. Totalt absurt alltså. Kolla in den här röran. Herrejävlar. Jag undrar vad mer den här har dragit fram. Det är ju väldigt, väldigt trashat här alltså, måste man säga. Kolla på det där alltså. Bara en trädtopp som tar slut. Jag ska ta en bild här också.